Jag heter Sayed Teimouri, kommer från Afghanistan men är född i Iran. Jag kom hit när jag var 14 år gammal. Det var ju år 2015. Just nu går jag i gymnasiet, läser naturvetenskapsprogrammet och är ju fett taggad för att få studenten i det här året. Pulstillståndet som jag fick är ju på grund av gymnasielagen, vilket är ju ett år. Jag har väntat bara 2 år för att få kunna bemöta Migrationsverket och ha ett intervju. Så du väntade på 2 år? 2 år bara för att få ett intervju och sen så efter det där fick jag vänta 1 år till för att få beskedet. Och vilket beskedet var ett avslag. Så du fick avslag från Migrationsverket? Ja, jag fick avslag från Migrationsverket. Och sen så, jag har överklagat och överklagat. Men jag fick ändå avslag tack vare gymnasielagen. Att jag kunde få ett tillfälligt uppehållstillstånd. Men den här lagen är ju inte så perfekt. Den är ju inte så tydlig. Liksom jag vet inte liksom vad kommer hända efter mina studier. Kommer jag kunna stanna i Sverige eller inte? Vad har de gjort efter att du fick avslag? Den dagen som de har beslutat över mitt ärende, den dagen de skrev upp min ålder. Det här är ju din ålder och det är det som vi bestämde. Så vi räknade liksom som vuxen och därför kan du inte stanna i Sverige. I den här perioden jag hade helt ärligt svårt att leva. Jag hade ingenstans att bo. Jag hade ingenstans att sova. Jag hade ingenstans att ta mat. Jag var tvungen att bo hemma hos kompisar. För Migrationsverket. Alltså jag hade inte den rätten att liksom bo kvar där som jag bodde. Var det svårt? Det var väldigt svårt. Ensamkommande barn som kommer till Sverige, vilka svårigheter de har? Framförallt för att man är ensam. Man är ung, man är ensam, man är väldigt sårbar under den tiden i livet när man kanske formas som mest just som ungdom. Men också då man är som mest vilsen i livet. Det är svårigheter det ungdomarna haft som kom under 2014, 2015, 2016 var ju begränsningslagen som minskade deras möjligheter till uppehållstillstånd. Trots att många av dem, till exempel afghanska ungdomar, kom från ett land i fullständigt krig och kaos. Och alla borde haft asylskäl som kom därifrån. Att sedan bli åldersuppskriven, ofta väldigt felaktigt, och att inte ha möjlighet till boende är ju jättesvåra problem som inte våra svenska ungdomar skulle klara av. Då var jag typ hopplös på livet. Jag var hopplös på Sverige. Jag såg ingen mening med livet. Jag fick panik. Jag har inte den möjligheten som de andra. Jag är ganska nervös. Varje dag, den närmar sig till studenten, så
jag blir mer nervös. Jag vet inte vad kommer hända efter studenten. Eftersom den lagen är ju att de säger efter studenten så måste du ha ett jobb, vilket ska vara fast. Det är jättesvårt om man inte har någonstans att bo, om man inte har försörjning. Om vi skulle stå på gatan själva utan ekonomiska förutsättningar. Efter ett tag blir man hungrig, efter ett tag behöver man mat, man behöver kläder och då kanske man väljer sämre vägar att ordna detta på för att försöka överleva. Många av de här ungdomarna hamnade på gatan, de hade ingenstans att bo. De bodde i Vasaparken, de bodde under broar, de bodde i övergivna båtar. En ungdom jag har träffat pratade om att han sov på pappkartonger. Man hade en kniv i fickan för att skydda sig. I och med detta så följde också drogmissbruk där man använde tramadol för att hålla värmen. Tramadol höjer kroppsvärmen och då slipper man frysa. Det är bara problemet är att du måste höja dosen. Man börjar med hasch, cannabis. Det är också en del av problemet med det psykiska måendet, att man använder droger som självmedicinering. Det är också kostnader med det här. Du måste betala ditt missbruk och det gör du då genom att själv sälja droger. Men också att förse dig själv med matpengar, kläder och andra förnödenheter som man behöver ha. Du känner en kille som heter Morteza som har blivit mördad under höstas i Västerås. Kan du berätta om hans liv, hur han bodde och hur länge du känner och hur var det? Morteza hade ett väldigt svårt liv i Sverige. Han fick ju avslag på sin asylansökan. Jag tror att det var 2017 så satt han också i förvaret, men det fanns en advokat och hjälporganisationer, människor från hjälporganisationer som lyckades få ut honom därifrån. Sen kämpade han på länge på gatan, bodde lite här och var men också i parker och i övergivna båtar under en bro med vänner. Han slog sig fram så som man måste göra om man bor på gatan. Han sålde droger, han hamnade i kriminalitet. Han använde själv droger även om han inte var så djupt fast i drogerna. Många såg också honom som en väldigt schysst kille. Det här var inte bara den enda bilden av honom utan han kämpade på väldigt hårt i skolan. Han var väldigt, väldigt duktig på matte. Han var väl utbildad när han kom till Sverige och han hade stora intentioner att fortsätta den banan. Hade han fått uppehållstillstånd tidigt så hade han ju pluggat på högskolan för länge sedan och haft bra jobb. Jag såg honom som en väldigt ödmjuk och tacksam kille. Han fick uppehållstillstånd på gymnasielagen sent sommaren 2019 och försökte då ta tag i sitt liv. Han bodde på ett enkelt härbärge, ett enkelt boende här i Västerås. Men livet på gatan kom rätt snabbt i kapp honom så att han blev häktad några månader innan han dog. Han hade kommit ut från häktet ungefär någon månad innan det här fruktansvärda hände. Varför en schysst kille hamnar i det här läget? Just för att du blir så trängd. Du har inga andra val i livet. När du inte har någon mat att äta, du har ingenstans att bo, du har inga möjligheter. Vilken väg ska du kunna gå? Var du besviken av Sverige? Väldigt mycket. بازی با این دل غمگین و خستم یادت نمیاد و
اشکن دلمو به خدا میگیره دامن تو قبط یه روز نگو بی خبری نگو نمیدونی دلم پر از این فینسین سوز نگو بی خبری نگو نمیدونی وقتی که نیستی گل شده کاره این دل آشوشا بود